Then you keep. Then stop the cork. Men du, och pedalen du vill inte ha med alls? Du stänger. Och du tog stänga på stoff. Nej, det här var inte kul. Ta lite vatten bara. Ja, det är därför jag inte... Nej, miss! Ah! Det blir inget kul. Du, jag kan... Oj. Hej då.